Vad håller ni på med för någonting? Vi snurrar på stavar. Poj. Ja, poj får man inte göra på tunnelbanan, det vet du. Nej. Stay safe. Då kommer det väktare och säga att man inte får poj. Precis. Stay safe liksom. Vad har du där för någonting, Leslie? Är det en sån här trollspö liksom? Ja, lite grann. Oj, magic. Hur många kickar klarar du egentligen? Oj. Snyggt ju. Stockholm Flow, you know.